Ja, det som vi konstaterade var att det är väldigt stora skillnader mellan kommuner i landet, men ibland också inom en kommun, mellan skolor, och det kan också skilja liksom i kompetens och hur långt man har kommit när det gäller att använda digitala verktyg mellan lärare på samma skolor. Så det är väl liksom status som det ser ut. Det var det som vi skulle ta på denna. Sen var det någon ta trean. Ska jag fortsätta? Vad står det där? Det var den som var om... Vad vi har för utmaningar. Ja, utmaningar. Där har vi då... vi pratade om att det här med att det var en del av lösningen. Det är att vi har fått till regionala samarbeten. För att det där GR är ett bra ett exempel på det. För att det finns många små kommuner som inte mäktar med ens att få infrastrukturen på plats, än mindre liksom att jobba med pedagogisk innovation, för att de helt enkelt är för små. De har inte tillräckligt mycket folk. Så den är jätteviktig om man ska få upp likvärdigheten över landet. Sen pratade vi om lärarutbildningen. Den är där också. Någonstans om vi inte får ut lärare som har tillräckligt hög digital kompetens, så kommer vi inte få till någon innovation på det här området överhuvudtaget. Vilket är ett gigantiskt problem, skulle jag vilja säga. Och en jättestor utmaning. Och inte bara digital kompetens, utan även att kunna vara att undervisa i de digitala klassrummen. Absolut, som du absolut, sa. Absolut. Och sen så att vara... Alltså jag tycker man behöver fundera över lärare. Också. En mer professionell inställning till sitt eget yrke också, som jag saknar ibland, det här med att ta ansvar för utveckling och innovation som egen, som lärare. Så finns alldeles för många lärare som inte riktigt är på den banan, och det skulle vi behöva fler av. Vi behöver främja delande kultur. Så jag tycker Kungsbacka hade ett bra exempel på det. I Sollentuna hade vi Sharing is Caring som liksom, ledstjärna, att man inte håller på saker själv, utan att man verkligen försöker dela med sig. Och det gäller ju inte bara inom en kommun eller inom en skola, utan det måste vi få till i hela Sverige, att de bra exemplen måste fram. Det har vi även i Upplands Väsby, där vi har våra bloggar där vi delar med oss. Ja, precis. Kollegialt lärande, som sagt, är väl en viktig del, och det har väl ihop det här med delande kulturen. Sen så var vi inne på slutsatser. Då pratade vi om, alltså, vi var inne på det här med att man vill ha tips på bra appar till exempel. Då är man ju inte särskilt djup i sitt, alltså, vi behöver pedagogiskt djup utifrån vad är det eleverna ska ha med sig för kunskaper och kompetenser, och vilka verktyg och vilket innehåll behöver vi använda för att de ska nå dit. Och då blir det en blandning av digitalt och mer traditionellt och olika undervisningsmetoder och hur man nu väljer att jobba. Men då är det jätte... Vi saknade det lite grann. Att vi är fortfarande på en ganska ytlig nivå. Också det här med att koppla ihop det digitala lärandet med styrdokumenten. Det hänger ihop lite grann. Att vi måste få... Alltså, det är inte IT och digitala verktyg för deras egen skull, utan för att eleverna ska få helt enkelt bättre förutsättningar och rätt kompetenser. Sen hade vi en diskussion kring lite grann kring läromedel och annat när det gäller slutsatser. Och jag vet inte, jag uppfattade att jag ändå fick lite medel kring det här med att strukturerade digitala läromedel kan vara en väg in för lite mer osäkra lärare. Sen är det viktigt att man genom kollegialt lärande och annat diskuterar vilka verktyg och innehåll man ska använda sig av. Det var väl också en viktig del. Och vi som har tänkt så här klart heter Birgitta Andrén, Bengt Randén, Thomas Gärder, Maria Stockhaus och Olle Strömmek.